13. Enligt den triangel ABC är vinkeln B rätt. Så om vi kan ta den som är A, som är B, som är C. Och det här är rätt vinkel. Och den ska vara likbent också. AE är en bisektris till vinkeln A. Så här är det. Så vi gör en så. De är lika. Enligt definitionen av bisektris. Här är det E, ser den. Så. Bestäm vinkeln BAE. BAE. Aha, den här vinkeln där. Okej. Men vi kan väl räkna först den hela triangeln då. Så har vi vinkel A. Och där är vinkel B. Och där är vinkel C. Är lika med 180. Vi har vinkel A. Är lika med vinkel B. Nej, inte så. Vinkel C. Som är, de är lika, därför det är likbent triangel. Så har vi, jag kallar den här för X. Jag kallar hela den här för X då. Så har vi 2X är lika med 180 grader minus 90. Därför AB är 90, rätt vinkel. Så har vi dividerar allt med 2, så har vi x är lika med 45 grader. Så om x är 45 grader, x är lika med 45 grader, vinkel BAE måste vara 45 dividerat med 2. Därför är det bisektris, så det är 22,5. Jag kan kanske skriva. Det är 12,5. 22,5. Då är det 45.